I den här videon så kommer jag visa er hur billigt man kan bo i Canggu, alltså här i Bali där vi befinner oss just nu, utan att behöva boka ett boende på ett hostel. Jag kommer även visa runt hur det är i området här, lite schyssta restauranger, så ni får hänga med på det. Okej, då ska jag visa er vart vi har bott våran första månad i Bali. Och det här är ett guesthouse. Så vi har även ett gemensamt kök där nere och en pool då, som jag kommer visa sen. Nej. Alltså det här är nackdelen med att bo i ett varmt land som har geckos. Kolla. Gecko-skit. Som tur var så var det inte på sängen utan på den här. Vi har precis fått städat. Så det var ju helt perfekt för att filma lite. Här har vi våran balkong, där sitter Fredrik. Och så brukar det komma faktiskt en papegoja hit. Jag kan klippa in en video. Nej men hörni, alltså jag måste visa någonting urgulligt. Kolla här. Det sitter en papegoja i trädet utanför oss. Jag har ställt ut banan och nötter och vatten. Jag har googlat och läst och de gillar det, verkar det som. Kan du inte komma hit och äta lite? Ät lite. Nej, vänder ryggen. Så jäkla söt. Så jag har lagt ut i den där jag har gjort rent askkoppen. Men där har jag lagt lite fågelfrön som jag köpt till papegojan. Men ja, den vågar typ inte komma nära så att... Ja, en sak som är lite jobbigt. Det är en katt här som går och mjauar. Alltså jag tror tyvärr den är nog döv. Alltså det är lite synd, men den låter så högt. Och sen en till grej som är lite jobbigt, det är att här utanför så är det en lampa som lyser. Så när vi släcker och ska sova så lyser det liksom in. Men jag har sett att vissa som bor här har liksom lagt en pappers, alltså typ som en plansch liksom, som man har lagt för så att det inte blir så ljust. Och vi har betalat 4 000 kronor för en månad för att bo här. Här är badrummet. Och så är det jättemycket hundar, jättesöta hundar som är här, som bor här faktiskt. Och så är det 3 kattungar och så 3 typ lite större katter, jättesöta. Så man blir glad så fort man ska gå ner till köket. Men är man allergisk så är det väl inte så jättebra, kan jag tänka mig. Men älskar man djur, då älskar man det här stället. Sen så är det även gratis vatten. Ja. Ja, nu har Fredrik kommit in här. Jag kastade ut han när jag skulle filma. Men du kan ju sänka ljudet lite kanske. Tack älskling. Nej men du behöver inte bli ledsen. Nej, jag är inte ledsen. Nej, okej. Jag hör ingenting om jag ska sänka så mycket. Jaha. Det här går jättesnabbt i alla fall. Det enda jag tänkte säga, det är vatten ingår. Alltså man får gratis vatten här, vilket är ju nice. Och det finns kaffe också. Men det kaffet, vi testade det är typ... Alltså jag fattar inte riktigt. Men det är typ som pulverkaffe som man sätter i en kaffekokare. Men de har ingen kaffekokare. Och vi testade att blanda det med vatten. Men det smakar ju bara pulver. Så jag vet inte, jag antar... Det är ju samma som när vi var uppe i berget där. Ja, exakt. Man ska ju lägga det och så ska man blanda. Och sen så ska man låta det sjunka till botten. Så blir det som en jävla kaka i botten. Ja, precis. Det är lite onajs. Det är gott kaffe. Nej, så vi köpte vårat näskaffe där. Jag tänker stå fast vid mitt ord. Jo. Ni kan ju kommentera vad det heter. Det heter fan inte näskaffe. Jo, det heter... På svenska heter det näskaffe. Nej. Jo. Det tycker jag. Vad är det du tycker att det heter då? Näskaffe. Och imorgon checkar vi ut. Det är som vanlig ordning. Jag filmar alltid i sista sekund. Men det är ju bättre det. För då får man ju liksom en bild på hur vi har levt. Eller vad vi tycker om boendet. Ja, men precis. Exakt. Ja, exakt. Men jag går ner så ska jag visa hur poolen ser ut. Och lite sånt där. Hej!
Hej på dig, sötis. Vill ni ha ost? Jävlar. Det där är lite äckligt. Det där i påse. Skämtar du? Är det där din påse? Det här är vår. Med cash? Det här är vår spending money. Ser för jag. idag. Det är Dags. Är det dina tatueringspengar? Ja, det här är pengarna som ska brännas idag. Jag tänkte det är väl ingenting att spara på de här 100 000 lapparna. 20 Det där är så sjukt alltså. Får känna på den. Uff. Visst är den stor? Ja. Inte bara att den ser stor ut. Alltså fatta vad heter det? Alltså deras pengar är inte värda. Vad heter det? Att de är korrupta typ? Eller nej. Det här är ändå närmare... Ja, vad sa du? Inflammationen. Flamingo. Hög inflation här. Exakt. Ja, det är sjukt. Vad har du tagit? Är det något jag älskar med Canggu så är det deras restauranger och kaféer. De har så sjukt mycket nice, bra ställen. Här bakom är det vi bor. Och det här är liksom den närmsta restaurangen som är en av våra favoriter. Och sen här borta, precis där, ligger ett lokalt ställe som vi har käkat på väldigt ofta. Då vi gärna sponsrar de här små, lokala, lite mindre ställen. Och även dricksar. Nu kommer en stor lastbil här. Men det jag tänkte säga i alla fall, att det här lokala stället som ligger där, jag har även filmat lite grann ifrån det och hur maten är. Och det är de här ställena som så här, kanske de flesta turisterna tror att man kanske får belly stomach. Varför tar jag det på engelska för? Magproblem ifrån. Men det här stället, vi har käkat på det och vi har inte fått några problem med någon magsjuka eller så. Så vi sponsrar dem mer än gärna. Och att ge dem lite extra dricks, det blir de superglada för. Den här såg ju fan asgod ut. Ja, så nice. Sen... Ja, den försöker inte... Vi har precis fått in maten, alltså ni ser ju hur nice. Du beställde pad thai. Ja. Och jag beställde, vad heter det här nu då? Chicken bulgogi. Bulgogi. Ja, super nice. Så nu ska vi äta efter 20 timmars fasta. Så jag är hungrig. Let's eat. Hej, vad fina ni är. Är det du? Va? Okej då, jag klappar dig då. Vårat hotell heter alltså Anjar Guesthouse. Och det ligger här inne. Och nu var vi precis och käkade i den här byggnaden. Så det är super nice. Nu ska vi dra vidare och handla lite cola, tänkte vi. Här är en butik, en närbutik. De brukar ha öppet, men nu verkar det stängt. Men där kan man ju köpa typ, om man saknar något, mjölk, chips, snarr, vad som. Och här framme, då får ni en bild på hur nära det är. Där var ju vårt boende. Och här framme är det här coworking space stället då. Som är super nice. Det ligger ju alltså på, det är en takrestaurang eller vad man ska säga. Så man kan beställa mat och man kan jobba. Och de har både inomhus och utomhus. Och man ser liksom över, man ser till och med vattnet precis vid horisonten. Skitfin solnedgång. Ja, verkligen. Och du har ju filmat lite med drönare, så jag får klippa in lite videos från det stället.
är det alltid kaos i trafiken. Alltid mycket bilar. Nu är det faktiskt hyfsat ändå. Men någonting som är ett minus så är det absolut trafiken. Det är helt sjukt. Kolla framåt. Så du inte blir överkörd. Det här är anledningen till varför det tar en timme att åka någonstans där det egentligen skulle ta en kvart. Man kan tro att man kan ta sig från ett ställe till ett annat på typ en kvart, men nej, så är det inte. Så är det inte. Så är inte fallet. Men nu är vi på väg till 7-Eleven. Det ligger också precis utanför oss. Nej, Circle K. Alltså jag är kvar i Thailand. Circle K ska vi till. Den här var nice. Thank you so much. Wow. Hur gott? Fett nice. Jag tror jag hörde att papegojan är här nu. Ska se. Ja, där var det. Där. Alltså det här är så häftigt. Det här är liksom precis utanför oss. Och den kommer hit varje dag.